Jag heter Dan Bornemark och det här är föreställningen och projektet Lilla Bönan. Lilla Bönan är för förskolan. Hej Lilla Bönan. Bönan gick och frågade folk. Vad är du för en böna? Bönan gick och frågade folk. Vad är du för en böna, Dan? Vad ska jag svara? Jag är en lekböna. Det är kul det här med musiken för att då så kan vi få bra kommunikation. Ah, blablabom, bom. Och så har vi lingonen med oss. Det här är pappa lingon, mamma lingon. Här kommer lingonet med hela sin familj. Pappa lingon, mamma lingon och deras lilla lingonunge. Pappa lingon, mamma lingon och deras lilla lingonhund. Plötsligt så ringer telefonen. Hallå? Det är mammas spöke som ringer. Har du med dig alla dina barn? Wow, vad bra! Men då får ju alla barnen hjälpa hennes barn och lära sig att spöka. Wow. Okej, här har vi några stycken. Vi kastar. Varsågod, och du får där, och du får där. Okej. Spöke ho, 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 spöke ha, ha, ha. Flyga. Spöke, wow, yes. Spöke hi, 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 spöke ha, ha, ha. Spöke, wow, de flyger och flyger så här i hela rummet. Spöke ha, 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 spöke ha, ha, ha. Spöke, wow. Här svävar ungen som ett spöke i min famn. Och så finns det minibönan för de riktigt, riktigt små och unga människorna på förskolan. Minibönan är ungefär så här liten. Bönan gick och frågade folk, vad är du för böna?